märkligt att jag har noter, jag kan ju ändå inte läsa dem. Det ser bättre ut på något sätt. Man måste ju nästan hylla Tage Danielsson också på något sätt. Tycker ni inte det? Denna fantastiska ordekvilibrist. Jag ska börja få citera honom i några rader ur en låt som de skrev i Svenska Ords revy för många år sedan. Ett sätt är att även om det blåser lite kallt, tro på det vi trodde på, trots allt. Det hade varit väldigt intressant att få höra Tage Danielssons syn på världsläget idag och hans kloka ord, få höra hans kloka ord om saker som händer. Med de här orden så är det väl så att vi måste tro på kärleken och vänskapen. Och det ska vi göra genom att påminna oss en liten figur som brukar dyka upp på julafton.